Crazy Films. Ja, så att Crazy Films är ett filmkollektiv från Norrköpingstrakten som blev kända av genom att göra YouTube-filmer och bland annat Poesi för fiskar tror jag den hette. Och sen så bestämde de sig att de skulle göra långfilm, och via vad jag skulle kalla för en sorts Kickstarter-kampanj så fick de ihop tillräckligt med pengar för att kunna göra den här filmen. Vilket egentligen borde vara skäl nog till att den här filmen borde vara det som svensk film inte är. Originell och bra. De är aldrig båda två. De kan vara den ena eller den andra. Men i det här fallet så blev det ingen av dem. Den var varken speciellt originell eller varken speciellt bra. Det har jag sagt redan i ursprungsrecensionen och det står jag för. Men frågan är då vad det var framförallt som klubbade sönder den. Ja, vad ska vi säga? Det är några saker. Vi ska ta upp ryssarna. Ja, så ryssarna är tydligen de som ska invadera oss. Det är både lite skriva på näsan och hålla det lite hemligt. Eftersom att det blir aldrig solklart att det är ryssarna. Förutom då att attackhelikopterna har stora röda stjärnor på sig. Och så givetvis den där korkade sekvensen i slutet när Vladimir Putin står och ser sur ut. Och, som han alltid gör och ser och säger att rysk ekonomi har förbättrats. Vilket för oss in på det stora problemet med den här ryska vinkeln. Och det är just det faktumet att hur skulle liksom en attack på Sverige göra att rysk ekonomi förbättras? Är det någonting med den här Nordström-kabeln eller något åt det hållet? Det verkar fortfarande lite dodgy. Dessutom så är hela planen fullständigt bizarr ur den synvinkeln att varför landade ryska attackhelikoptrar i Norrköping? Varför är de där överhuvudtaget? Det finns ingen anledning för dem. Varför är de här? Det är urkorkat. De stänger av elnätet. Det är en cool grej. Det som stör mig mest är att de inte har vågat göra ryssarna till bad guys. Det uttalas aldrig fullt ut att det är ryssarna som är skurkarna. Det är liksom det antyds lite grann med attackhelikoptrar med söta små röda stjärnor som gamla sabar kan köra sönder eller små besprutningsplan. Oh, gud. De måste fortfarande åka över Finland eller åtminstone över liksom Östersjön. Och en sak ska man hålla koll på, att om det har hänt terrorattentat i Sverige bara dagarna innan, så kommer NATO hålla koll på vad som händer i området i alla fall. De kommer att se att ryssarna kommer, att det kommer eller attackhelikoptrar. De kan knappt ha kommit från någon annanstans än Ryssland. Kaliningrad möjligen, men de har ändå ett tämligen långt vatten att ta sig över innan de kommer hit. Dessutom, invaderade ryssarna hela Sverige eller bara Norrköping? Och nej, det är stenkorkat. Dessutom, vad var hela idén med att spränga Rosenbad i luften? Det förklaras aldrig riktigt på något bra sätt. Jag menar, var det för att stoppa svenskarna för att fortsätta vara motståndare till Nordström, kabeln eller vad det nu kan ha varit för någonting? Jag får för mig att även nästa regering kommer att vara motståndare till dina Nordström-kabeln, om det nu var det var, om de nu var det. Det blev jag aldrig riktigt klok på. Två hot är definitivt inte lika bra som ett. Okej, så den här filmen har bokstavligt talat två stycken hot mot Sverige. De inledande bombningarna av Stockholm när broarna gick åt pipan och så vidare. De ska ju då IS ha tagit på sig skulden för. Men frågan är om inte då, så att om det nu var det så räknas inte det. Men å andra sidan så kan det ha varit ryssarna, men det kan också inte ha varit det. Det är lite svårt att bedöma i det här fallet. Men så ryssarna är uppenbarligen ute efter att destabilisera Sverige på det ena eller det andra sättet. Och detta gör de på två sätt, enligt den här filmen. För det första så har de uppfunnit ett
ett sorts aerosolvapen som via regnet gör folk koko i huvudet. Och sen så har de dessutom landsatt en massa trupper i form av attackhelikoptrar och lite spetsnas. Vi får i alla fall anta att det är spetsnas folk. Det är här som filmen inte riktigt fungerar. Alltså, jag gillar idén med att utan el så är Sverige kört. Det är ingen snack om saken. Allting runt oss är så uppbyggt på att vi har ett fungerande elnät. Ta bort det så är vi körda på några dagar. Men här kommer problemet med den här filmen. Därför att de har inte budgeten för att göra den stora plan som Anatolien hade i huvudet. Så det verkar bara som att ryssarna tänkte att de ska invadera Norrköping. Vilket låter korkat. Men grejen är det att hade ryssarna fler ställen där de satte in folk? Eller var det bara i Norrköping? Och varför bara Norrköping? Dessutom så är det här med regnet. Det hade blivit väldigt mycket bättre om de hade velat göra en sak, inte två. Det var två saker att jonglera med. Och det funkar liksom inte. Jag tycker att antingen kör ryssarna och liksom säg, ja, det är ryssarna. För att, eller kör regnet och säga, ja, det är regnet. Vi kommer att expandera lite mer på det där när vi fixar till den här filmen lite grann. Men att ha två stycken hot på en gång var definitivt någonting som gjorde att filmen havererade en smula. Regn. Oh god, regnet. Så uppenbarligen så har ryssarna hittat på någon form av någon form av regnvapen av något slag. Aerosolvapen av något slag som gör att folk blir galna när när det regnar på dem. Det blir bokstavligt talat The Happening plus röd gryning. Och vad ska man säga? Tänk om det inte hade regnat på midsommarafton. De kan ju inte tajma. Visserligen regnar det alltid på midsommarafton i Sverige. Men de kan ju inte vara helt säkra på att så är fallet. Men i det här fallet verkar det också vara som så att det verkar regnat i hela landet samtidigt. Det gör det inte. Vad gjorde de då? Hade de tänkt att de skulle invadera de ställen där det inte regnade? Dumbasses. Och sen också det faktumet att tänk om vinden hade drivit regnet någon annanstans. Det kunde ha drivit regnet tillbaka in i Ryssland. Då hade de haft en massa figurer i Sankt Petersburg lite som blev tokiga. Vad hade ryssarna gjort om det inte hade regnat? Vad hade de gjort då? Hade de invaderat i alla fall? Och hade de invaderat Norrköping i alla fall? Eller vad? Dessutom verkar folk vara ute och knata som galningar på midsommarafton när det regnar. En sak är 100% säkert. Om det är midsommarafton i Sverige och det regnar, då är du inte ute. Då är du inne och surar över att det regnar. Det regnar där ute. Tänk inte gå ut där. Skit. Så att antalet personer som skulle, att 800 000 personer skulle dö på grund av det här regnet är totalt bullshit. Det är urkorkat. Och så en sak till med det här jävla regnet. Och det är det faktum att Alex och en massa andra personer springer omkring som ett jävla yra höns i det där jävla regnet. Men han blir inte koko i huvudet, jag i och för sig. Han verkar ju koko redan från början, så... Det är också en sån här grej som störde mig fruktansvärt mycket. Vasabron. Det finns många scener i den här filmen som är fantastiska. Som jag bara älskar. När broarna rasar ihop, helikopterna kraschar i skogarna. Och den här sekvensen när Alex nästan blir påkörd någon gång. Tyvärr missar bilarna och han fortfarande överlever. Damn it. De här sekvenserna har det gemensamt att de inte har några repliker. Och de har en suggestiv känsla över sig. Och en fantastiskt mörk och dunkel atmosfär. Som är skitbra. Tyvärr måste folk sen börja öppna munnen och börja tjafsa. Synd på det. Men det är här man verkligen märker hur bra filmen hade kunnat bli. Men det är Vasabron som är, enligt mig,
min favoritsekvens. Det är när, var det ju jordbruksministern hon var? När hon drar från, hon drar liksom själv ifrån Rosenbad. Jag har aldrig riktigt förstått varför hon gjorde det. Var det bara för att hon ville återförenas med sin familj eller sånt där? Det var lite konstigt. Men hur som helst, när det här hände så när hon kör över Vasabron så stoppas hon av polisen och sen så börjar bilarna helt enkelt köra på varandra som om de var på Gröna Lund och körde radiobilarna. Och hela den här sekvensen är så oförutsägbar. Man vet aldrig när nästa bil ska komma och bara panga in i dem. Och det här med röken och dimman och så vidare, det gör att det hela blir fantastiskt suggestiv känsla. Det är helt fantastiskt hur ofattbart häftig den är. Dessutom så avslutas det hela med en härlig liten explosion. Hela Rosenbad går i bitar. Så vad var ryssarnas plan med den detaljen? Så där, det var det. Nu tar vi och får lite ordning på torpet och fixar i ordning den här filmen en smula. Så välkomna till er.